Välkommen till idrottsläget i Hällevik. Det här arrangeras av RFCC Blekinge. Följ med en resa full av aktiviteter. Nu står vi här med Felicia. Hej Felicia. Vilken sport kommer du ifrån? Orientering. Orientering. Det är bra sport. Hur har du upplevt i idrottslaget? Det har varit väldigt roligt. Vi har badat. Det var väldigt kallt. Sen har vi tränat väldigt mycket. Och haft många olika lekar. Ja. Tack Felicia. Hej, vem står vi här med? Hej, jag heter Matteo. Hej Matteo, vilken sport kommer du från? Jag kommer från karate, Siren Shotokan Karate. Det är en karateklubb. Ja, det är en bra klubb. Hur upplever du i Hällevik? Ja, här i Hällevik har vi gjort jättemånga grejer. Vi har tränat karate i vattnet, vilket vi typ aldrig gör. Vi har gått och badat. Det är liksom jättemånga grejer. Vi har gjort både svåra saker och enkla saker, så... Det är jättenice och jag tycker att fler folk borde komma hit i Hällevik. Tack Matteo. Här bakom oss åker de med rullstol. Det ser väldigt kul ut. Kom, följ med så kan vi höra mer. Hej, vem står vi här med? Ja, Erik Karlsson heter jag. Hej Erik. Hur är verksamheten på det här sportet? Vi är här och som har provat på lite paraidrotter. Vi har lite som att prova på att köra med rullstolar, lite teknik. Så har vi bockia och sen så har vi något kallat cornhole. Ja. Hur upplever du i idrottsläger? Jag tycker det är jättebra. Jag tycker det är kul och bra att få prova på lite paraidrotter så de får en uppfattning om hur det är och idrottar när de sitter i rullstol. Ja. Tack Erik. Mm. Jag fick testa och kasta lite cornhole. Jag testade tack vare idrottsläget i Hällevik. Just nu serveras spaghetti och köttfärssås. Följ med så kommer vi se närmare. Hej, vem står vi här med? Hej, jag heter Roland Blomqvist. Hej Roland. Hej. Vad har du för uppgift här? Jag är här som att hjälpa till i köket. Jobbar som kock. Och lite så. Vi hjälps åt allihopa i köket med att göra det som behöver göras. Vilka mat tillagar ni? Och all mat som vi äter här gör vi här i köket. Inget halvfabrikat, utan här panerar vi fisk just för tillfället. Det blir fisk ikväll och sen håller vi på att koka pasta, spaghetti och köttfärssås till lunch. Så allting är hemmalagad mat. Härlagad mat, ska jag säga. Ja. Tack. Tack, tack. Här bakom oss finns Gotebo. Följ med så kan vi se vad man kan göra här. Gotebo är som det låter. Här kan man köpa något gott efter maten. Under tiden man går runt i idrottsläget kan man svara på frågekvisterna. Svarar man rätt på frågorna kan man vinna fina priser. Hej, vem står vi här med? Mitt namn är Emil Kvist. Hej Emil. Vad har du för uppgift här? Jag är idrottsledare som tennistränare här på Hällevikslägret i år. Och det är mitt tredje år i år. Kan du ge de som har inte börjat spela tennis några tips? Eller, och varför man ska börja spela tennis? Lite tips så är att
försöka ha roligt och att ja, försöka utmana sig själv att börja spela tennis. Det är ju så med alla nya idrott eller nya grejer som man testar på. Det gäller att våga och ja, ingenting är omöjligt bara man liksom, ja, tar det där steget och ja, våga helt enkelt vara ja, modig. Så kan man lära sig allt. Tack Emil. Tack. Efter vi har fått lite tips av Emil ska vi prova på att spela lite tennis. Nu har jag fått prova tennis och jag önskar att ni ska också göra det. Hej, jag står vi med? Jag heter Stefan Ekstrand och jobbar på Svenska fotbollsförbundet. Hej Stefan, vilken sport kommer du från? Ja, det är fotboll då som jag håller på med. Fotboll, det är en bra sport. Ja, det är kul. Vad har du för uppgift här? Ja, men jag hjälper tränarna och jobbar med lite träningsplanering och sen så är vi ute på planen och instruerar och försöker utveckla spelarna och de jobbar på jättebra. De verkar ha kul och lära sig lite saker och jobba på med sin fotboll. Hur upplever du i Hellevik? Ja, jag älskar ju Hellevik. Lägret här och naturen och stugorna liksom och sen havet och sen planerna, så Hellevik är toppen. Tack, Stefan. Tack. Hej, vem står vi här med? Jag heter Elsa och jag spelar fotboll. Hej Elsa. Hur trivs du i idrottslägren? Jag trivs bra. Jag tycker det är kul att vara här. Det är mitt andra år jag kommer tillbaka. Så jag träffar nya vänner. Ja. Är det här första året? Nej, andra. Varför kommer du alltid tillbaka? För det är kul att träffa nya vänner och sånt och spela fotboll. Tack Elsa. Hej, vem står vi här med? Här står vi med Per-Ola Bergman, kommer från Blekinge fotbollsförbund. Jag har ansvar för alla fotbollskillar och tjejer och ledare här på Hellevikslägret. Hej Per, vad är det för uppgift här? Som jag sa innan så har jag ansvar för alla fotbollskillar och tjejer och ledarna här på lägret. Hur länge har du varit här? Jag har varit här i totalt 7 år. Sista åren har jag varit och ansvarig för alltihopa, innan har jag varit ledare för killarna. Och tjejerna. Har du några tips för de som har inte kommit till lägret men som spelar fotboll? Absolut. Gå in och anmäl er. Ta kontakt med förening så hjälper de er. Och anmäl er till lägret. Bara titta hur roligt man har nu. Vi har lite fotbollstennis och här borta har vi andra aktiviteter som SIS ordnar. Det är mycket fotboll. Det är mycket lägerverksamhet. Vi har fantastiskt roligt på detta lägret. Och jag hoppas att flera ungdomar kommer här. Ja. Tack! Tack så. Här bakom oss målar man på Hellevikstavlan. Följ med så ska vi måla en motiv. Hej, vem står vi här med? Hej, mitt namn är Christian och jag är ledare för Blekinges ishockeyförbund för tjejerna. Hej Christian. Hur upplever du i idrottslägren? Vi har det fantastiskt bra här och tjejerna trivs verkligen. Det finns bara positivt att säga om hela läget. Allt från mat till aktiviteter och transporter. Allting funkar jättebra. Har du några tips till tjejerna som inte har börjat spela hockey? Prova spela hockey. Världens roligaste sport. Vi har jättemånga tjejer i Blekinge, men vi behöver bli många fler, så vi behöver alla tjejerna som finns. Jätterolig idrott att börja på. Tack Christian. Tack så mycket. Hej, jag heter Viktor och jag är ledare för fäktningen på Hellevikslägret. Hej, jag heter Gabriel. Jag är deltagen på Hellevikslägret. Jag ansluter från Uppsala fäktning. Jag tycker att lägret är jättebra för att man lär sig mer om sin idrott och kan träna. Samtidigt som man lär känna nya personer från andra idrotter och sin egen idrott från runt om Sverige. Och lägret har även givit mig väldigt mycket då jag har fått mer tränarerfarenhet som jag kan, så att jag kan bli bättre på det jag gör. Och även gett mig lite mer perspektiv på hur andra fäktare tränar och fäktar från andra klubbar. Och för dig som inte har provat på fäktning så rekommenderar jag att du antingen pratar, om du är under 18 så pratar du med dina föräldrar så kan de så får de skicka ett sms eller på ett mail till en fäktklubb så kommer de gärna ta emot er i er stad.
Ja, och till dig som aldrig har varit på Hälleviks-lägret så hoppas jag att vi ses nästa år. Hej, vem står vi här med? Elis heter jag. Hej Elis. Hej. Vilken sport kommer du ifrån? Orientering. Orientering, det är en bra sport. Är det första gången du kommer här? Nej, jag har varit här ett år innan. Vad är anledningen du kommer tillbaka? Jag tycker det är kul här. Ja. Vad är det bästa du kan uppleva i lägret? Ja, det är nog träningen och är rätt så rolig och så. Ja. Tack Elis. Ja. Tack. Hej, vem står vi här med? Jag heter Nanne Olsson och jobbar på RSS i Blekinge. Hej Nanne. Vad har du för uppgift här? Jag är ansvarig för det här lägret, så jag jobbar under året och planerar det, och nu är vi ju mitt under genomförandet. Hur upplever du här? Jag tycker det är helt fantastiskt. Nu i år har vi haft fint väder, men det är så duktiga ungdomar, det är så duktiga ledare här vid den. Det är verkligen ett häftigt läge, ett coolt läge. Ja. Vilka som får komma här? Vi bjuder in idrottsförbunden, så Blekinge fotbollsförbund och de olika förbunden, och så bjuder de in föreningar. Så de vänder sig oftast till ungdomar som är mellan 12 och 18 år. Och vi hoppas att få med så många idrotter vi bara kan. Just nu är vi 11 idrotter som är på lägret. Tack Manny. Tack. Hej, mitt namn är Vera. Och mitt namn är Livia. Vi kommer från karaten. Och det bästa med idrottslägret i Hällevik tycker vi är vännerna man får och gemenskapen på kvällarna. Vi kom tillbaka för att vi tycker det är väldigt roligt och att vi skulle vilja göra detta igen. Och ni som inte har varit på idrottslägret i Hällevik, hoppas vi att vi ses nästa år. Hej då. Hej då. Hej, vem står vi här med? Med Mattias Nilsson från Blekinge Skyttesportförbund. Hej Mattias, hur trivs du i läger? Jo då, jag trivs bra. Detta är mitt 25:e läger. Har du några tips till de som inte har provat skytte än? Ja, har ni inte provat skytte så skulle jag rekommendera att ni kollar med närmsta skytteklubb. Sporten är lätt att lära sig, man kan få prova på, man kan få låna sitt vapen, man kan få låna skott, prova på, så att bara till dyker upp så kan man prova. Tack Mattias. Tack själv. Ett av dem som vi har sett springa väldigt mycket är Sofia. Hej Sofia. Hej Mohamed. Vad har du för roll i idrottslägret i Hällevik? Jag är en av dem som är med i lägerledningen, så det är vi som har hand om lägret. På det övergripande kan man säga, att med allting som har med mat att göra och var man bor och träningar och transporter och så. Så det är nog därför som du har sett mig springa jättemycket, för att jag jobbar med alla de delarna egentligen. Och så är jag väldigt mycket i kiosken också, där det kommer många och besöker, vilket jag tycker är jättekul. För då får man prata med väldigt många och få höra mycket om vad de tycker om lägret och så. Så då har man chans att kanske ändra på någonting om det behövs och sådär. Så det känns viktigt att man har, liksom, har koll på vad deltagarna vill och vad de tycker om och så. Och hur upplever du det här? Jag tycker det är helt underbart. Jättehärlig stämning är det. Var du var här förra året, visst var det? Ja, sista dagen. Ja, sista dagen. Då var det ändå ganska fint väder. Ja. Men innan på läget så var det jätteregnigt och det var stormigt. Och vi fick kämpa med allting. Det var blött överallt och man torkade alla kläder överallt och så. Nu har det varit sol nästan hela läget och det är så härligt. Jag har kunnat bada mycket och kunnat vara ute mycket. Då har jag också varit och testat massa aktiviteter som vi har haft här på läget. Vilket har varit jättekul. Det har lånats massa grejer i kiosken. Frisbees, bollar, allt möjligt. Inte så mycket kortspel och spel i år, för man har kunnat göra massa andra grejer istället. Och det tycker jag har varit jättehärligt. Och det är så många som är kompisar med varandra. Och det är det jag har när jag är runt med och lyssnar. Och när jag pratar med deltagare, att det man säger är det bästa med läget. Är att många säger att jag har träffat nya kompisar. Både från den egna idrotten och från andra idrotter. Så det tycker jag är det bästa med det här läget. Tack Sofia. Tack själv. Kvällen sker det en hel del aktiviteter i idrottslägret. Följ med så kan vi testa några.
ungdomar är ute och är aktiva med olika lek kommer kvällsfest börja och då kommer vi mycket musik och dans. Spelen händer, spelar det som äldre moren lös. Fåglarna får själv och vara vilda och de svingar i rasen tös. Det var dans och håll igång, upp och lugn i vatten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och nu var grann, som vi älskade varann. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Tack för ni som har följt det här resan. Och tack för ni som har kollat på det här reportaget. Plus tack för speciellt RFC och Blekinge som har arrangerat det här. Och innan jag går nu. Jag som rapporterar det här heter Mohammed Al-Greti. Vi ses i nästa idrottslägret. Hej då!